Det här är historien om två syskon som förlorade allt när deras hus brann ner. Nu måste de fixa nya saker. Kom in. Hej. Josefin, Jesper, varsågod och sitt. Det här känns väldigt oseriöst. Att du har ett lösskägg på dig? Nej. Att vi tvingas hit. Hur länge måste vi vara här? Ja, det beror på. Jag ska hjälpa er att bearbeta de svåra upplevelser ni har varit med om. Och... är det oasis du har där? Ja. Tycker du om blommor? Ja. Du tycker inte om... han tycker inte om blommor. En gång så fick han en tagetes. Josefin, vi kan prata om det lite senare. Nu pratade jag med Jesper. Jaha? Ja, då pratar väl... ja, med Torben. Åh, hallå Torben? Nej, vad kul. Vad sa du? Han har börjat fjälla, säger han. Jesper, jag förstår att det har varit lite tufft sen branden. Ja. Vad saknar du mest? Min kampgås. Vad heter din kampgås? SMHI, Försäkringskassan. Heter den verkligen SMHI, Försäkringskassan? Ja. Ah, men du kan inte tro att han hade en kampgås. Pratade inte du med Torben? Ja, jo, men det var så svårt att höra vad han sa. Det lät som en skinnlavin. Aha. Känns det som en säkerhet för dig att låtsas prata i en fjärrkontroll? Ja, nu ringer det här igen. Ursäkta, jag måste verkligen ta det här. Hallå? Tjorven, nej vad kul. Jesper, hur känns det att vara lillebror till Josefin? En gång sa hon att jag var ett badrum och så kaklade hon mig. Kaklade dig? En annan gång så gav hon mig åldersdiabetes. Jag gav inte honom åldersdiabetes. Nej, det tror faktiskt inte jag heller. Nu får jag en känning här. Om någon har någonting litet sätt. Alltså, ni två måste vara ärliga mot mig. Ärlig? Ja, jag kan vara ärlig. Jag gillar inte dig. Kom nu Jesper, så går vi. Jesper. Nästa gång ni kommer så skulle jag vilja att du skrev... jag älskar dig. Men Jesper, kom nu och ta med min telefon.